med personalen så kommunicerar vi framförallt genom den mötesstrukturen vi har. Både vad som händer ut med processen, det vill säga när vi byter kyldiskar och när vi byter hela kylanläggningen, så vill vi att medarbetare ska vara en del av det. Men sen så har vi även nu i senaste avdelningsmötena kommunicerat hur vår energiförbrukning har minskat, men även generellt i det bredare hållbarhetsperspektivet vad vi gör inom matsvinn och många andra hållbarhetsfrågor.